en svart burk så fyller vi alla linjer. Ja, okej. Okay. Så att det sitter rätt. Och sen är det ju bara att matcha med färgen. Det är roligt för väggen i sig. Det är ju så här som man har gått och tittat på. När man har lite något förbi och man kommer med bilen och bara... Shit, vilken perfekt vägg. Vad kul det skulle vara att måla något. Vet, så det är ju så här... Det är inte så här sömlöst, men det är ju en dröm någonstans. Att få göra den för att det är en sån klassisk Stockholmsvägg. Vi får ju våran själ i bilden på det sättet. Jag tycker att det är skitvärd om nu. Jag kan inte bli nu i den här.